Hjärtligt välkomna till Smålandspostens direktsändning här inför Östers IFs premiär i Superettan 2024. Tillsammans med mig så har jag med i studion här också Filip Elg och Dan Magnusson. Om vi bara går rakt in på saken. Premiärnerver hörni, vad säger ni? Finns det då? Det hoppas jag. Det ska alltid finnas lite premiärnerver om man ska kunna prestera på topp och vara skärpt. Så att, man ska inte vara så nervös. Jag antar att du talar om spelarna så att man inte kan prestera. Men man måste samtidigt känna viss nervositet tror jag för att kunna prestera fullt ut. Och Filip, finns det några premiärnerver hos Dan tror du? Ja, men Dan han brukar vara lite stimmig och stirrig inför premiären. Så det tror jag nog. Vi har ju två raka bortamatcher nu. Det har varit premiär i Landskrona och Helsingborg. Där har du varit lite nervös på resan ner. Men än så länge är det ganska så samlat hos dem tycker jag. Härligt, härligt. Det är ju en viktig match ska vi veta. Premiärer är alltid lite speciella när det gäller det här med nervositet och förväntningar. Man har ändå gått och laddat en hel oändligt lång försäsong och det är äntligen dags. Och just i det här fallet är det ju två tippade topplag som möts redan i den första omgången. Så det blir en dubbel betydelse på matchen. Verkligen, och som ni säkert vet så är det ju ungefär 5000 sålda biljetter till kvällens match. Och vi har ju några punkter som vi ska gå igenom här i den här sändningen. Och om vi börjar med träningen. Sista träningen hölls ju igår på Visma Arena och där var ni bägge. Vad hände egentligen på den här träningen? Och såg ni några tecken inför kvällens drabbning? Ja, men det var väl ganska typiskt inför en premiär. Man var lite försiktig i duellspelet, inte hålla på att skada varandra. Det var ingen jättehård träning heller. Det var mer att man skulle lära känna underlaget. Inte slita på det heller för mycket utan man förflyttade sig. Tränade på ganska stora ytor. Så att det var väl lite mer detaljer. Det var mycket fasta situationer och lite annat. Och det är någonting man har behövt jobba med under försäsongen. Det har vi märkt. Vi har pratat ganska mycket om det. Att just fasta situationer och kantfrisparkar, inläggspelet har defensivt varit för dåligt och det tycker jag man såg ganska mycket tendenser till även igår på träningen. Att man släppte till en del mål och målchanser även när man körde en tilltänkt startelva mot en bänk. Nej, men så var det. Och du pratade lite om underlaget. Det var ju väldigt mycket fokus på underlaget. Det var ju första gången tror jag som Öster överhuvudtaget var inne på Visma Arena under den här försäsongen. Så att kalva på grönbete, det är väl synd att säga, men man var i alla fall väldigt nyfikna, alla spelarna var väldigt nyfikna på hur underlaget skulle te sig. Och man hade klippt ner gräset lite grann på morgonen, tidigt på morgonen, men man ville ju förstås ha det ännu mer klippt till ikväll då. Sen får vi se om det kommer vitt från ovan och gör att det kanske ändå blir så snabbt underlag, men Öster vill ju ha ett snabbt underlag och jag tror att egentligen även Degerfors vill ha ett snabbt underlag, för vi får se hur det blir med den saken. Men planen var väl, vad ska vi säga? Man kan inte begära mycket mer. Nej, jag pratade med en del med både tränare Foyston och en del av spelarna. Och de var väldigt positiva till det faktiskt, till planen. Att berömde planskötarna att de har gjort ett väldigt bra jobb. Alltså, det är ändå första dagarna i april och det har varit väldigt kallt också. De har varit på träningsläger på Ekerum på Öland. Och där vet vi ju att det är typ Sveriges bästa planer sett till årstiden. Men sen har man varit på Teleborg sportfält de senaste dagarna här under påskhelgen och den var katastrof enligt dem själva då. Så att de tycker ändå att det går att rulla där och det var ganska positivt faktiskt. Jag märkte också att Degerfors sa i någon intervju att de har haft möjlighet att träna på en bra eller en helt okej gräsplan senaste veckan här. Så att det kanske rent utav är så att Degerfors har haft bättre förutsättningar än Öster i de senaste dagarna i alla fall när det gäller att förbereda sig då. Och ni har ju punktmarkerat här Öster under hela försäsongen. Ni har ju varit på nästan alla träningar, inte säga, och framförallt matcherna och bevakat och tittat och kikat och tagit nästan nypgrepp på spelarna liksom efter träningarna. Hur liksom är Öster redo för den här säsongen? Är det liksom dags att lägga försäsongen bakom sig och gå in i säsongen? Tror du att de är liksom redo för att ta sig an dagens uppgift? Jag tror att de själva kanske inte känner att de är redo. Ingen spelare, ledare tror jag känner att man fullt ut är 100% redo när säsongen ska börja. Det är alltid något, det där kanske man kunde slipa mer på, det där kunde vi slipa lite mer på. Men i generella termer när det gäller hur vi ska bedöma det så är de absolut redo. Och tränaren Martin Foyston har även sagt vid flera tillfällen att nu är vi redo liksom, han till och med lite fucking superettan start liksom. Han vill få igång säsongen så fort det bara går. Och det tyder på att han känner att de känns redo. Men det är ju en brasklapp man ska ha med sig, att det är en ny tränare. Det var två år med en annan tränare de senaste åren och det är ett lite annorlunda spelsätt man kommer in med nu. Det är en del nya spelare också.
Men så pass snabbt han har lyckats sätta sin spelidé, den tydligheten man ser både hos honom men också hos spelarna, att man märker själva hos spelarna att de pratar väldigt öppet om liksom att de har tydliga roller, de vet vad de ska göra, de pratar mycket om det här med relationismen att på planen, om den spelare A löper här så ska spelare B löpa där och så vidare, och det märker man ganska tidigt, alltså det märkte man ganska alltså redan mot i Svenska cupen för några veckor, det är ju snart 2 månader sedan, så där har man kommit en väldigt bra bit. Men då ska man också tänka att om man vänder på det, det har bara gått 3 månader under tränaren Forsten, vad kan han göra 5, 6, 7, 8, 15 omgångar in i säsongen? Alltså de har ju en väldigt tydlig spelidé som du är inne på, Elian, och väldigt konsekventa i sitt spel. Och då ska man veta att de har ändrat en hel del ju, jämfört med hur det var i fjol. I fjol var det ju rätt mycket att man ville spela ut bollen på kanten, man ville slå inlägg därifrån. Man spelade en hel del långa uppspel. Nu är det lite mer possession-inriktad fotboll, och det är ju mycket det här att man ska ligga nära varandra, man ska skapa liksom övertag i olika ytor av planen och få till ett väldigt snabbt, kvickt anfallsspel och snabbt till avslut framförallt, och hög press. Och allt det där är ju detaljer som egentligen tar tid att få på plats. Så jag håller med Elgen här, det är liksom förvånande att så mycket verkar sitta redan nu faktiskt. Ja, och ikväll möter de alltså Degerfors, och matchen börjar klockan 19 och Smålandsposten kommer såklart vara på plats och liksom ge det mesta av det. Men redan nu kan ni också gå in här och chatta med oss och ställa frågor både till Dan och Filip här liksom. Och vi ska ta frågor alldeles strax, men jag tänker att vi går in redan på nästa punkt och prata Degerfors, kvällens motståndare. Laget som spelar i Allsvenskan förra säsongen, som nu alltså får spela i en lägre division, men har ändå blivit något av ett favorittippat lag. Vad vet vi egentligen om Degerfors? Det vi vet är att det är ny tränare, precis som Öster. Men även där känns det som att, likt Öster, att man har fått ganska mycket på plats. Det märkte vi i Svenska cupen. De var enda laget från Superettan som tog sig vidare från gruppen. På ett väldigt imponerande sätt också. Man har ganska mycket nytt, men det känns som att, också precis som Öster, tydlig spelidé. Man har fått tydliga roller rätt tidigt satta. Man har ganska mycket spets, även om man har tappat en del spelare som man alltid gör när man åker en serie. Så har man ändå lyckats behålla ganska många duktiga spelare som jag tycker håller hög superettanklass. Typ som? Pashang Abdullah, Kevin Olmén på lån på mittfältet. Man har fått in Alper Demirol från Hammarby på mittfältet också. Jag håller ju Degerfors som etta i år. Och får vi se vad jag säger efter kvällens match, men än så länge ska jag inte behöva tvivla. De har ju tappat, tror jag, 7 spelare som var mer eller mindre ordinarie förra säsongen. Så det har kommit in mycket nytt. Man har ny målvakt i Ville Jakobsen. Man har backlinjen är nästan i princip helt, ja, den är helt ny. Den här trebackslinjen med Diaby, Moro och Morgado. En spelare då från Nordic United, en från Örebro och en från Hödd. Så att där är det nytt. Och så, som du var inne på, lånen från Elfsborg respektive Hammarby där, Holmén och Demirol är ju också nya. Men däremot är ju Sebastian Olsson en trotjänare som har varit med länge. Han kommer bli extra viktig säkert med tanke på att det har varit så stor spelaromsättning. Men se på det femmarna mittfältet där med Mamar på ena kanten och Boussaïen på den andra. Och så de tre centralt, det är ju ett väldigt bra, en bra elva. Och så då Gustav Lindgren. En lovande anfallare som många tror väldigt mycket på den här säsongen, tillsammans med då som du nämnde Pashang Abdullah. Så det blir inte enkelt ikväll för Öster. Vi går väl in med samma förutsättningar som förra året, skulle jag säga. Öster började på Olympia borta mot Helsingborg förra året. Då var det också 1-2 tvåan som var topptippade. Öster vann 1-0, sent segermål, var en match som bara stod vägd egentligen. Helsingborg kunde likväl vunnit den matchen. Det slutade med att Öster vann 4 raka efter det, eller 3 raka till då efter det, medan Helsingborg förlorade 3 raka efter det, och Helsingborg var nära på att åka ut i slut. Öster slog sig uppe. Jag tror inte att det ska behöva bli de kontrasterna. Då kanske man inte riktigt visste vad man hade Helsingborg kontra vad man av det vi hittills fått se Degerfors i alla fall 2024. Känns lite att man gick mer på klubbens historia och namn. Lite som man har tippat Helsingborg i även i år. Det sa ju även tränaren i Helsingborg för att bryta över till dem, Klebe Serenpa. Degerfors Öster känns lite mer, man har lite mer på fötterna, lite mer tyngd varför man har tippat dem så högt som man gör. Det jag är nyfiken på nu ikväll är ju, det här är ju 2 skickliga lag. Det kan vi ändå beskriva dem som. 2 lag som vill ta initiativet i matchen. Men Degerfors, bortaplan, kommer de att vara lite försiktiga initialt?
Vi vet hur premiärer brukar se ut. Båda lagen brukar känna lite på varandra. Det brukar vara rätt chansfattigt. Eller kommer båda... Att Öster kommer att ösa på, det är ju helt uppenbart. De har ju öst på sedan Foyston klev in genom dörren hela tiden. Så det kommer de att göra nu också. Men tror vi att det ska vara lite försiktiga? Jag har den känslan. Jag tror med. Nej, det tror inte jag. Jag tror att man kommer att köra på. Från start? Ja, det tror jag. William Lundin, de nya tränaren där. Jag tror att de vill lite sätta ner foten. Inte bara gentemot Öster, utan gentemot hela Superettan. Det har varit en premiäromgång som i princip färdigspelade. Den ska kompletteras med matchen ikväll. Ingen jättesensation. Den här, det är väl Landskrona som har verkligen levererat. Det är väl också kanske att man vill gå ut och köra stenhårt redan från start för att också se var man själv ligger någonstans. Är vi där vad vi ska vara? Liksom? Lite grann att spänna musklerna. Bra värdemätare, Öster borta. Vet också att Öster hade ganska stora problem på hemmaspel förra året. Sen tror inte jag att det är något som kommer hemma Öster i år. För Öster kommer att vara ett mycket bättre lag mot låga försvar som man oftast kommer ställa mot. Men jag tror inte att det blir ett sånt, en sån matchlag, utan lite mer ställningskrig faktiskt. Men vad man kan veta säkert är väl, tror jag, att det kommer bli i varje fall en fysisk match. Det kommer bli rätt tufft och hårt. Det gäller att vinna kampen. Det brukar man alltid säga som en klyscha. Men jag tror det är extra viktigt i den här typen av matcher. Speciellt om underlaget blir inte optimalt och det blir svåra yttre förutsättningar. Då gäller det att stå upp helt enkelt. Och det är nog båda lagen inställda på. Vi har faktiskt fått en fråga apropå Östers lag. Det är faktiskt Erik som har skickat in en fråga. Han säger, vilka anser ni är de starkaste och svagaste länkarna i årets Östertrupp? Så menar vi lagdel eller? Det var frågan, men jag antar att han menar liksom vilka är liksom de alltså spelarna. De har ju rätt, man kan ju säga att de har ett rätt jämnt och de har rätt bra konkurrens om positionerna. Det som är bra, det är ju tycker jag mycket av centrallinjen med Valinder i målet, den nya målvakten, med Ivan Krishak som är ju då resen i mittförsvaret, en duktig spelare. Hela det här centrala mittfältet med Manasse Kose som sexa bakom Ljung och Seger är ju bra. Och sen då den offensiva spetsen med Adam Bergmark Wiberg, Vladimir Rodic och Aliyev. Så svagheter. Jag vet inte. Ytterbackspositionerna är ju också rätt bra beställda. Lukas Bergqvist på vänsterbacken. Vi vet inte här om det blir Adam Härdonsson eller Tato Värmanen som får starta på högerbacken idag. Kanske verkar lite luta åt Härdonsson. Men just när det gäller elvan, det handlar väl mer om balansen i laget? Det ser väldigt fundersam ut. Några individuella spelare. Det slår mycket i huvudet. Nej, men för mig handlar det lite grann om, inte bara idag utan hela säsongen, var kan det brista liksom? Och där jag kan säga brister, det så är det ju alla lag såklart, men om det är någonting som kan ställa till det första, det är ju om vad händer om Ivan Krishak blir borta några månader. Vad händer om Manasse Kuso går sönder? Vad händer om Adam Bergmark Wiberg går sönder? Framförallt de tre skulle jag säga är alltså, i princip oersättliga faktiskt. Alltså sett till den kvaliteten de besitter och vad man själva har för alternativ till de positionerna. Men ska man titta på startelvan, då är det väl i så fall, skulle jag säga, frågetecknet är väl Mattias Adelsson i så fall. Som vi räknar med kommer starta bredvid Ivan Krishak på mittbacksparet. Gjort det jättebra under försäsongen stora delar tycker jag, men det har också varit några mål, några sekvenser där man sett lite, där sett lite svajigt och frågetecken ut. Sen tycker jag att han har tagit enorma kliv. Han var ju på lån i AFC Eskilstuna förra året. Övertygad kanske inte jättemycket, men han fick väldigt mycket. Han var ju ändå ordinarie och var väldigt lärorikt för honom. Det märker man också nu. Han tagit enorma kliv. Petat Stark Edlund bland annat ju. Och, men är det någonstans jag ändå ställer mig ett frågetecken till, men då är det honom i så fall. Men det har väl också att göra med att man överlag har en ganska väldigt bra startelva. Om vi går vidare till nästa punkt i det här programmet så handlar det om frågetecken inför ikväll. Vad har vi egentligen för frågetecken, tankar, funderingar kring kvällen generellt? Liksom, du pratade om att snön kan vara en bidragande orsak kanske om det nu skulle börja snöa ikväll. Finns det några skador, avstängningar sen förra säsongen som hänger med? Vad kan ni säga om Öster framförallt? Han har ju varit väldigt förskonat från skador, får vi ändå säga, den här försäsongen. Små skador som man har valt att vila spelare. Exakt. Det har inte varit några som större avbräck. Nej, inga större långtidsskador. Nu är det väl bara Hannes Blad Piazza som är sjuk. Så han är inte ens skadad av de som saknas då. Så att där ser det bra ut för Östers del. Degerfors har väl Mårtensson skadad, va? Och Vukojevic är väl inte riktigt tillbaka än anfallaren. Så de har ju i så fall då
två lite mer namnkunniga spelare som är på frånvarolistan. Men skulle du vilja säga några liksom frågetecken som finns formmässigt i Öster? Finns det några spelare som ni hade liksom väntat er under försäsongen som tog större kliv och skulle liksom känna sig redo inför Absolut. Kvällen? Två spelare som vi har pratat ganska mycket om de senaste veckorna är ju lagkapten Vladimir Rodic och Albin Mörfelt, och de konkurrerar just nu på samma position som högytter. Och där fick man väl ändå lite svar mot Kalmar i genrepet. Jag tycker Rodic gjorde en väldigt bra första halvlek. Bytte av i paus, haft lite problem med hälen, och jag tror att det har varit en del varför det har jäckat honom. Mörfelt kommer in i paus och är bäst på plan, tycker jag. Precis det jag ville se egentligen. Så att, men ser man över hela försäsongen så är det ett frågetecken, tycker jag. Jag tycker inte att någon av de två har kommit upp i den potentialen och den nivån jag vet finns där egentligen, och den man har bitvis fått se också. Det behöver hända lite oftare. Annars tycker jag väl att det generellt sett ganska solitt ut i startalvan. Men det du säger understryks ju av att man har tittat lite, man har letat lite efter någon ytterligare förstärkning. Innan transferfönstret stängde så var det just en kantspelare, en offensiv kantspelare som man ville bredda, få till lite skarpare konkurrens. Jag menar, Rodlitz och Gardenberg, McVeeve, de är ju jättegivna. De är ju två av seriens bästa spelare. Mm. Så där vill man ha någon lite mer backup om någon skulle bli skadad eller tappa formen. Och man har ju även tittat lite på mittback, apropå det du sa, Mattis. Ja. Så det är väl de... Jag tror också det handlar om alternativ, vad det är för typer av yttrar du har i laget. Just nu har man liksom, Mörfelt kan också gå som åtta central mittfältare. Varken Mörfeld, Rodic eller Bermak Viber är en djupledsspelare egentligen. De spelare som ska ha bollen vid fötterna, duktiga på att kombinera, duktiga att bryta in, duktiga avslutare, duktiga framspelare. Det är väl lite där jag ser mig frågan i så fall. Jag tycker alltså, kvalitetsmässigt så räcker det med de yttrarna man har. Alltså, att ha Albin Mörfeld på bänken, det är ett lyxproblem i Superettan. Det är en klassspelare i den här serien. Det handlar väl snarare om vad det är för typer av yttrar som man har för alternativ. Alltså, jag vill se någon som har en tydlig spetsegenskap som är djupledsgående. Och då behöver inte det vara någon som är jättebra egentligen kanske. Det kan vara någon som är fjärde alternativ egentligen, men det ska ändå finnas som alternativ till vissa typer av matcher. Ett frågetecken förra året var ju också målvaktssidan. Prekovic. Man släppte in rätt enkla mål många gånger i Öster. Vad säger ni om årets nyförvärv som målvakt, och tror ni att man har täppt till den här luckan bakåt som man var så pass orolig för förra säsongen? Ja, det måste man ju säga. Alltså, Robin Wallinder är ju... Det var ju rätt mycket hans förtjänst att Gävle gick så bra som Gävle gjorde i fjol. Han var ju riktigt duktig i målet där, och han har ju också varit stabil, tycker jag, under försäsongen. Kanske gjort någon tabbe om man glömmer, men i huvudsak stabil. Och så har man då Carl Lundahl Persson som har visat att han inte är liksom en typisk flåsa i nacken person, utan en rejäl konkurrent. Mm. Han har varit väl så bra i de matcherna han har spelat som Wallinder, så det är rätt perfekt. Lika mycket ja, också. Rätt perfekt kombo där med Wallinder och Kalle Lundahl. Nu tror jag att det blir Robin Wallinder förstås som står i mål ikväll. Det, tror jag, som, i alla det som skiljer fjolårets målvakt Miloša Prekovic och årets målvakt, om vi tittar nu första målvakt Robin Wallinder, det är väl att en sån som Prekovic kanske har lite mer högre höjd, lite mer spektakulär målvakt, men en klart lägre lägsta nivå. Och ska det vara ett topplag som ska komma topp två, inte ha råd med så mycket förluster, släpper till ganska lite chanser generellt jämfört med vad han är van vid i Gävle, då ska du ha en målvakt som kanske har en betydligt högre lägsta nivå, kanske inte lika hög högsta nivå, just för att du sprider en osäkerhet till din backlinje, till ditt försvar. Mm. Om du släpper in skott från distans, om du släpper tappar inlägg eller någonting, det är inte riktigt det Öster behöver. Öster behöver det stabilitet, och det tycker jag verkligen man har fått i Wallinder. Ett annat frågetecken kanske, Måns Berg, som inte finns med ikväll. Måns Berg gjorde dramatiskt. Över, ja precis, slutade han. Han är ändå en bärande spelare, inte bara på planen utan även i omklädningsrummet. Vad kan det betyda att han inte finns med i Östers upplag? Ja, man kan, alltså, till början kan vi berätta att han ska ju hyllas. Han har gjort över 300 matcher för klubben, och han ska hyllas före matchen ikväll. Så att de som är intresserade av det bör gå dit i god tid. Sen när det gäller, han har varit lagkapten i många år också och var förstås viktig i omklädningsrummet. Men jag tror att det kommer alltid fram, dels kommer det fram de här informella ledarna som vi såg att Vladimir Rodic var länge innan han så småningom blev så att säga officiellt lagkapten, och nu är han ju officiell lagkapten. Så att på ett sätt kommer säkert Måns Berg att saknas, en sån spelare som har gjort så många matcher, och framförallt han visserligen spelade i Växjö Norra när han var ung, men sen han har ju gått igenom alla de här österlederna, alla de här
pojklag, pojkallsvenskan, allt vad det heter, tipselit, alla de här stegen. Så att på det sättet var han ju en person som kommer att saknas så att säga, i föreningen. Sen blir man ju i spelaren, ute på planen byter man ju spelare hela tiden, så det är ju inget konstigt med det. Det är ju ett väldigt föryngrat Öster nu också, Mackevid. En spelare som är över 30 år. Men och hittills under försäsongen, vi har ju som sagt följt varje match och varit på många träningar, var ju även på träningsläget, och den bilden man fått hittills är att det är en betydligt mer sammansvetsad grupp i år än tidigare. Men sen har det också en faktor att seriespelet inte kommit igång än. Vad händer om det blir ett kryss ikväll, förlust på lördag mot Varberg? Ja, men då är det kanske inte lika roligt på träningarna veckan därpå. Mm. Så att det ska man ändå ha med sig. Men än så länge tycker jag att man märker av att det är väldigt harmoniskt i truppen generellt. Och det känns som att ändå, alltså, vi pratar om Anas Akoso, vi pratar Adam Bergmark Wiberg till exempel. Det är två spelare som går in på sina tredje respektive tre och en halvte säsong just där, och de har pratat ganska mycket om att ja, men de skulle behöva en ledare bredvid sig, men nu börjar, tycker jag, de två börjar växa ut till tydliga ledare. Bermak Wiberg bland annat, assisterande kapten, han fyller 27 i år. Manas Koso tycker jag har tagit enorma kliv. Dels mognadsmässigt som person, men framförallt som spelare också. Tycker att han passar mycket bättre in i folk som spelare. Och då blir det väl lite att de växer ut till de ledarna som man efterfrågat egentligen. Mm. Du pratade om det här med stämningen i gruppen. Jag satt ner rätt länge efter träningen igår med Martin Foyston, Östers tränare då, och vi resonerade rätt mycket kring det här med ledarskap och vilket typ av ledarskap som man ska ha. För Foyston framstår ju som en person som kan vara väldigt vänlig och trevlig och så här och öppen, och sen kan han nästa ögonblick vara väldigt kravställande och väldigt tuff och hård mot sina spelare. Och han menar på att det handlar inte så mycket om att jag har olika personligheter, utan han menar mer på att man måste ha den här förmågan att kunna läsa av en situation, läsa av ett rum, läsa av stämningar för att kunna anpassa sitt ledarskap ut efter det. Och det tror jag är viktigt. Man måste kunna, en tränare måste både kunna liksom lägga armen runt en spelare och när det behövs och ge den spelaren förtroende, men samtidigt vara väldigt tydlig med vad det är som gäller med när det gäller kravställan. Elitspelare förväntar ju sig en kravställande tränare. Det är ju det viktigaste, men jag tror också de behöver en medmänniska, eller vad man ska säga, en förstående person. Det är ju inte lätt att klara det och vara både och, men möjligen att Foyston är en sån person, och i så fall så är mycket vunnet, tror jag. Och jag pratade också med honom om det börjar gå dåligt, apropå vad du sa. Vad händer om det börjar gå dåligt här? Kommer du att börja och anpassa dig efter vad folk säger och vad folk tycker och vad spelare har för åsikter och sådär? Då är det för sent, sa Foyston. Det gör jag hela tiden. Alltså jag tar mina influenser från viktiga spelare i laget och sportchefer och personer i föreningen och liksom hantera den informationen och fatta sedan mina egna beslut förstås. Men det är en ständigt pågående process. Man kan inte börja ändra sitt ledarskap om något börjar gå dåligt. Det är väl det som jag tycker är lite spänd på ett sätt, även om man kanske inte som Österbevakare vill uppleva det. Men liksom, hur kommer den här gruppen reagera? Hur tränarna reagerar? Hur reagerar spelarna på lite motgångar? För det var också ganska harmoniskt under försäsongen förra året och den här starten när de vann fyra raka. Men sen kom ju en skit dystert på träningarna. Det var folk som pekade fingrar hit och dit. Och det är väl lite det jag vill. Alltså, det är väl då du verkligen får förstå och verkligen gå till botten med hur pass bra stark är den här gruppen. Ja, men det är liksom när man sätts på sin spets liksom, när det liksom börjar gå lite emot. Det kommer in lite frågor nu. Vi kan väl börja helt enkelt med tippa målskyttarna Öster. Och det står bara tippa målskyttarna Öster, och då gissar jag på kvällens match. Jaha, inte vilka som gör flest mål under säsongen, utan kvällens match. Kvällens match. Jag tror Öster vinner med 2-1 ikväll. Och jag ser framför mig att Bermak Wiberg gör ett distansskott och Alibek Aliyev petar in en boll också. Jag tror att Öster kan vinna faktiskt med 3-1. Jag tror också att Alibek Aliyev gör ett mål. Jag hoppas det. Nian, det är viktigt för nian att göra mål, och speciellt för Alibek som är ny i klubben och så vidare. Och det finns ändå en del som menar på att är han tillräckligt bra på den här nivån? Han har inte riktigt levererat. Nej, men han har inte riktigt levererat på Superettan tidigare. Nej, det tog med under försången. Nej, det har han gjort. Det har, men så han vill nog gärna göra ett mål, och jag tror han kanske kommer kunna göra ett mål. Så tror jag faktiskt att David Seger kommer göra ett mål.
Jag vågar inte tippa Ljung, för det är kanske lite osäkert om han kommer kunna vara med i matchen. Så kanske då att Rodic kan han göra mål. Det är också ett betydelsefullt. Men ni tror i alla fall på en Österseger ikväll, hör jag. Ja, det måste vi göra. Ja, du brukar, måste du vi göra, brukar ju damma av dina pärmar, men de brukar göra bra premiärer. Ja, de har inte, Öster har inte, det är ju kanske ett dåligt tecken, men Öster har inte förlorat en premiärmatch. Ja, det är alltså 13 raka premiärer utan förlust som Öster har radat upp. Man förlorade mot Norrköping, tror jag det var, borta 2010. Sen dess har man inte förlorat en enda premiärmatch. Så det är väl dags nu då, kanske. En annan fråga apropå att tippa något. Gissa publik, det är Martin som frågar åt er, båda er två. Gissa publiksnittet för året. Jag tippar att det blir knappt högre än förra året om det går bra i inledningen, säger Martin. Det är alltid svårt. Östad ökade ju sitt publiksnitt med, vad var det, nästan 50% förra året. Jag tror ändå det kommer öka. Man märker ju av ett helt, alltså, extremt hög intresse generellt. Och då har vi liksom bara gått här i de mörka vintern nu under försången. Så jag tror det kommer öka. Kanske inte så jättemycket, men några hundra mer i alla fall än förra året. Det är ju, men kort, det är ju kortsidan som växer. Ja, exakt. Och det är väl det. Jag tror det är nyckel. Ja. Så det är väl där det finns en potential att öka ytterligare. Ni pratar lite om kortsidan. Jag är lite nyfiken där. Vi har ju sett massor med fina tifon och inramningar i framförallt Allsvenskan och Allsvenska premiären här. Både i Norrköping i premiären, men också hos AIK, Hammarby, även Gais hade ett tifo uppe. Finns det något sånt att förvänta sig av kortsidan i Öster? Det kommer tifo ikväll, va? Ja, jag skulle nästan säga att jag vet att det kommer de tifo. De har ju verkligen... Du har lite koll här i bakgrunden lite. Jag tillhör inte tifo-generationen, jag har inte målat, men jag har snappat upp sådana här information. Ja, men det har jag hört också. Och där märker man ju att de levererade ju en del förra året också, vilket är väldigt kul. Så att det inte bara är liksom en klakta, utan att det liksom målas lite sånt också. Det skapar bra inramning, tycker jag. Mm. Det var ju tyvärr lite stök och bök när Sundsvall mötte Östersund här i helgen i den första matchen i serien. Man fick ju pausa den här matchen tillfälligt. Någon hade kastat in en flaska från hemmasektionen, och i samband med att Giffarna gjorde ett sent segermål så förekom det även uppskjutande av sån här pyroteknik och något knallskott. Så det var rätt stökigt och bökigt där i den matchen som ju då Östersund förlorade. Det blev 1-0 till Sundsvall efter Engbloms mål på tilläggstid. Men vi hoppas förstås att det blir enbart en trevlig inramning ikväll. Mm. Ytterligare någon fråga här. Kan man inte träna på Värensvallens gräs? Ni som har varit på träningarna och kikat. Det vet jag faktiskt inte. Nej, det har man inte gjort överhuvudtaget på länge. Man hittade ju ingen gräsyta. Man har ju varit på sportfältet bakom läktaren. Där finns ju naturgräs. Men det kan ha att göra med att kommunen kan inte ha resurser och iordningställa naturgräs där. Jag vet faktiskt inte. Mm. Alltså hela arenastaden på ett sätt för Öster och Växjö DFs del är ju ett, enligt mig i alla fall, ett ganska stort underbetyg. Sett till hur lite plan det finns, sett till hur många både pojk- och flicklag där. Då snackar vi inte bara liksom att herrlaget, superettan och damlaget i damallsvenskan ska kunna bedriva grästräning. Vi snackar även ungdomsnivå. Alldeles för lite yta helt enkelt. Du behöver mycket fler, både konstgräs och gräsplan. Men att Öster superettan tvingas åka ut till Trelleborg och även nu, de var i Vederslöv någonting i höstas ju. Bara sådana saker. Det, jag tycker det blir lite skevt. Och det är ju ett problem. Men Svärdsvallen borde man kunna träna på, tycker jag. Ja, faktiskt. Men jag vet till exempel Kalmar FF var ju i Växjö och tränade i Tipshallen. Ja, de har ju det ännu värre. Så det är ju ingen unik situation att det är problematiskt med planerna. Ytterligare en fråga är Adam ställer. Har ni sett någon skillnad på sammanhållningen inom laget jämfört med förra säsongen? Bättre, sämre, liknande? Vi har ju inte tillgång till, vi kommer inte in i omklädningsrummet så här. Förr i tiden så var det ju, öppnade de ju dörren efter matchen och så fick journalisterna komma in och prata med vem de vill och nästan hoppa i badet med dem, höll jag på att säga. Men så är det ju inte nu fick längre. Fick du det? Nej, det gjorde jag inte. Så, men nu är det ju svårare, men jag vet inte vad du säger, Elgen. Det är svårt att jämföra också. Det,
och det är ju som du sa innan, ofta men tycker man ju att... tränare. Man ska nog säga att det är en ny tränare, ja, också. Liksom, och delvis nytt ledarskap är det ju. Ja. Men det är lite tidigt än. Det är lite smekmånen. Men det är, den lilla bilden man fått när man varit på träningar. När man, jag var på träningsläget på Öland och hängde med dem där när de käkade. Så det man märker då är väl att det känns inte lika grupperat som det varit tidigare kanske. Sen om det är positivt eller negativt, det vet jag inte. Alltså alla grupper skapar sina fördelar. Men det känns lite mer som att du kan umgås med vem som helst i det här laget. Och det har väl lite att göra med att det inte är stora åldersskillnader. Det blir inte riktigt den här generationsdiffen som man har märkt av tidigare. När det är någon som är 34 och någon som är 19 och sitter bredvid varandra i omklädningsrummet. En sitter med två ungar och bygger trall och den andra sitter hemma och spelar tv-spel. Nu känns det som att alla är lite mer i samma ålder. Det är som älgen och mig, du vet. Det bygger alla trall. Kan inte umgås. Så känslan är väl att det är lite samma åldersstruktur på det. Och då blir det väl att du kan umgås med mm. Det gör det lättare i alla fall. Mm. Man vill ju inte ha klickbildningar, det vet jag. Det tycker man inte om. Men det kommer komma. Två, tre förluster in. Så kommer det. Vi har en sista punkt på programmet inför kvällens match och egentligen en fråga som kanske inte sträcker sig bara i den här matchen utan för resten av säsongen. Öster 2024. Ni har ju tippat och jag vet att vi har diskuterat här på redaktionen lite hur det kommer gå för Öster. Hur går era tankar egentligen Öster 2024? Det pratas ju om att de ska upp i Allsvenskan, men de får inte vara kvar i Superettan. Mm. Är det liksom... Dan Magnusson, vad säger de om detta Öster egentligen? Kommer de någonsin gå upp i Allsvenskan? Ja, ibland har man ju undrat och tvivlat, eller jag får säga. Men man måste ändå titta på det någorlunda krasst, så att säga. Och de har ju ändå varit nära, de har varit där och nosat på det nu två säsonger i rad. De kvalade i förfjol, de var väldigt nära att ta sig till kval i fjol. Det tycker jag ändå tyder på att de närmar sig. Men sen är det lite... Missar man för många gånger till slut så kommer det en reaktion åt andra hållet. Då får man liksom börja om helt och hållet. Så av den anledningen är den här säsongen väldigt viktig. Vi har pratat om det i vår podd, Alla röster pratar Öster. Att det vore inte bra om de misslyckas en gång till. För då är frågan hur man ska bygga laget och hur man ska tänka inför framtiden. Så ja, viktig säsong. Ja, jag håller inte riktigt med det här med att bara för att man varit nära tidigare så närmar man sig. Det blir lite, om man drar jämförelsen, man spelar på chokladhjulet på Liseberg. För varje gång du missar så närmar du dig vinsten heller. Men det gör du inte, utan du har samma chans ändå. Men du har ändå ett lag som är tillräckligt bra för att vara där. Ja, men de har inte varit tillräckligt bra. Ja, man är tillräckligt bra för att komma trea och fyra. Ja, men det är inte tillräckligt för att gå upp. Nej, men det är bättre att komma tolva. Du behöver göra någonting annorlunda också. Vad behöver Öster göra 2024? Vad krävs då för att ta den där sista platsen? De behöver lära sig bräcka låga försvar på hemmaplan. Alltså hemmaspelet var på tok för dåligt fjol. Redan där så tar du ganska enorma steg. Sen behöver du höja lägstanivån. Är det spelet på plan det handlar om, eller är det handlar om Öster som förening? Nej, Öster som förening ligger väldigt bra just nu. Känns som att det har varit väldigt välfungerande senaste åren och de känns väl redo på så många plan egentligen. Mm. Utan det handlar väl snarare om, alltså det är så små marginaler, det är nästan löjligt att prata om. Men det är mycket det här med individuella misstag bakåt och, men det handlar inte bara om att man ska peka ut en målvakt eller en försvarsspelare. Mm. Det handlar om klantigt bolltapp av en mittfältare som leder till de här målchanserna. Redan där kan det börja ibland. Mm. Man gör det ganska enkelt för sig. Man bara pekar på att det är den spelarens fel som varför man inte gick upp. Utan det är en helhet i det hela. Men generellt tror jag, som du var inne på, att det handlar om att höja lägstanivån. Så det håller inte över 30 omgångar om du inte höjer den. Vad tror du då? Vad tippar vi har ju tippat, i vår podd har vi tippat, och jag tippar Öster etta och du tippar Öster tvåa. Så att vi tror ju och håller ni kvar de tippen? Eller nu är det man ju kan liksom... inte ändra tips. Då. Det går man kan ju ändra tips fram tills att premiären börjar. Vi har ju spelat fantasy, eller vi vet hur det funkar. Premiären har ju officiellt börjat i och med att matcher redan har spelats, men än så länge har jag inga tvivel på att, eller inga tecken på att jag behöver tvila på mitt tips. Jag tror inte att jag kommer revidera det heller, oavsett hur det går ikväll. Även om denna matchen delar ut lika mycket poäng som alla andra, så säger inte premiär kanske skitmycket alltid heller. Det blir ju, och det är ju vi lite medskyldiga till, det blir alltid en väldigt hårs kring premiärmatchen just i media inte minst och bland supportrar. Det är alltid, det framstår som att det delas ut 6 poäng istället för 3 liksom. Så att
Det får man ha med i beräkningen också. Och Degerfors är ju också ett av lagen liksom som tippas att vara med i liksom toppen. Jag vet, Don, du ville prata lite om de andra lagen i serien. Vad har egentligen Öster att vänta den här säsongen? Jag tänkte att vi kunde bara titta på, det har spelats ett antal matcher i den här premiäromgången och ett av de lagen som förväntas tampas upp i toppen också, det är ju Varberg. Varberg som förlorade borta mot Brage med 1-0. Brage ett annat lag som många tror mycket på. Och det var ju Kevin Niarko som gjorde målet i den matchen och efteråt så sa han, jag har nämligen tittat på några citat från de olika matcherna, jag tror på Gud och det var ju påsk igår så jag tackar Gud för allt och för målet. Det gör jag alltid. Sen har vi ju lite koppling hit vad gäller Christian Järdler, den före detta östertränaren som numera är tränare i Örebro. Örebro förlorade ju lite, får man ändå säga, oväntat med 0-1 hemma mot Skövde på ett självmål dessutom. Tofa, en annan gammal östertränare. Och då sa Järdler efter den matchen, citat, det känns orimligt att vi sitter här med 0 poäng. Alla marginaler var emot. Slutcitat. Det där man har för någon. Och nu tror jag en del Östersupportrar där ute känner igen när Järdle säger så. För Järdle hade ju rätt mycket stolpe ut under en längre under vårsäsong i alla fall där i Öster också. Vad säger vi om Örebro? Ja, men alltså, för det första, den sägningen. Alltså, vi pratade om det ganska mycket förra året med Öster. För då pratade Tofa väldigt mycket om det här med marginal. Att man har väldigt mycket marginal emot sig den här matchen. Och vi förtjänar så mycket mer. En, två matcher kan jag köpa det absolut, men när man sa det 6, 7, 8 gånger, då blir det, då skapar du det en sanning i det, då ligger något annat i det också. Och det är lite så med Järdle också, det har varit så tidigare också. Så jag tror Örebro kan få det ganska tufft om man kommer med den inställningen kommande match också. Mm. Vi har Gävle som också spelade match och fick både sin huvudtränare Mikael Bengtsson och sin målvaktstränare Tim Markström utvisade. De förlorade mot Helsingborg hemma med 2-3. Och då så sa man efteråt därifrån att sånt här ska inte ske. Klart att det inte hjälper spelarna på planen att det blir så. Och det var jävligt assisterande tränare Jonas Gradin som fick sköta kontakten med pressen efter de här dubbla röda korten för tränare. Jag kan inte och jag har ändå varit med ett tag påminna mig att både att två tränare i samma lag har blivit utvisade i en och samma match. Så det är ett litet varningstecken när det gäller Gävle, tänker jag. Landskrona, som många tror en hel del på, körde över Sandviken med 4-0. Sandviken är ett annat lag som många tror på. Som är en, Kofi Asari gjorde hattrick. Exakt, Kofi Asari spelade bra också. Ja. Fina mål. Det gjorde han. Och David Edvardsson, hans lagkompis, sa så här om Asari, citat, han har otroliga kvaliteter. Det såg vi idag en mot en och i avslut. Jag tror att han kommer att göra många mål och assister den här säsongen. Så, alltså Landskrona imponerade väldigt mycket på mig. Ja. Är det ett lag ni tror kommer vara med? Ja, men det är det som är grejen. Alltså, just nu sitter jag här en tisdag eftermiddag och säger ja, det tror jag absolut att de skulle kunna vara. Men Telien kan de likväl förlora med 2-0 och vara helt uddlösa. Och då sitter man där igen och tycker att nej, det var väl sådär. Då kanske Sandviken var ganska dåliga. Mm. Man måste nog ge den här matchen innan. Är det lite så här som Championship i England? Man liksom väntar sig att de här ska vara topplag, vissa lag. Och så helt plötsligt efter några omgångar så ser det helt annorlunda ut. Och sen ja, men superettan är väl 10 omgångar till så ser det också helt annorlunda ut. Så det kan hända väldigt mycket. Ja, det såg vi förra året vad det var för lag som var nere och slog sig i botten. Det var Trelleborg, Helsingborg, Örebro, Sundsvall. Så många hade, och Örgryta, så många tippade mycket högre upp. Så att, och Utsikten kom i trea. Guys nykomling gick upp ju, så att nej, det är ovisst. Trelleborg till exempel som du nämnde, de förlorade ju, det var ju också oväntat får vi ändå säga, hemma mot Oddevold nykomlingen med 1-2. Oväntat. Den stod, var det inte det? Sa vi inte Trelleborg? Jo, det sa vi ju sig, men det kanske för gemene man kanske det var en liten skräll. Och där var den stora snackisen apropå planen att man klagade från TFF-håll från att man inte hade vattnat planen, att kommunen inte hade vattnat planen tillräckligt mycket för avspark. Och så sa Salif Kamara Jönsson som är sportchef där nere, det kommer inte att gå att ha det så här fortsättningsvis. Men jag tänkte på Oddevold, spelar inte de på samma plan? Ja, alltså, jag kan på ett sätt köpa det. Eller så här, oavsett hur planen ser ut, om planen är skitdålig så kan man inte heller alltid säga att det är lika för båda. För det kanske finns ett lag som verkligen inte vill spela boll längs backen. Sen finns det ett lag som verkligen vill det. Och planen är jättebra. Då är det lika för båda. Men lite som vi sa om Gärde och Örebro. Kommer du med sådana här uttalanden redan efter en omgång, då är du illa ute. Sundsvall-Östersund har vi inte pratat om. 1-0 till Sundsvall.
Pontus Engblom i fjärde tilläggsminuten gjorde den. Alex Derby avslut låter det så. Ja, exakt. Och Magnus Powell då, Östersunds tränare, sa efteråt, citat, det är helt sjukt. Det sjukaste jag varit med om på väldigt länge. De har ju inget spel, bara långboll och andra boll. Slut citat. Mycket stress och mycket frustration. Ja, det är lite temat här, ja, känner jag. Många som inte riktigt har råd till, märker du, känns det som själva i alla fall. Ja, och så tidigt på säsongen, ja, kommer de här utspelen att de folk rasar och har massa hårda synpunkter. Det måste vara mer balanserade. Och för Sundsvalls del kan vi säga att det är kanske precis det du behövde. Istället för en helt okej 2-0-seger så kanske det är exakt en sån här seger du behöver. Precis som Öster fick mot Helsingborg förra året i premiären. Och sen följde upp det med 3 raka seger. Sen är det ju någonting att spela derbyn. Det blir en helt annan karaktär på matchen ytterligare. Ja, liksom. Mm. Så. Öga ut i utsikten 1-2, har inte hittat något citat från. Inte ens Bosko verkar ha sagt något. Jag har letat förtvivlat. Nej, en balanserad. Han förstår att det är ett maraton och inte springer. Kanske var lugnt någonstans precis, i landet i helgen. Det hade man förväntat sig att det inte skulle vara lugnt. Där blir det plötsligt jättelugnt. Men utsikten vann ju med 2-1. Och jag noterade en sak, man bytte alltså in Westermark, man bytte in Falsetas, Bekalski. Finns lite rutin i utsikten att peta in i... Nej, utsikten är väldigt bra, tycker jag. De var lite av en dark horse när de bara stack fram liksom och till slut tog den tredje platsen. De skulle ju åka ur, hade alla bestämt i fjol. Det gjorde de inte. Härligt, hörni. Tack snälla för att vi fick prata lite om Öster och lite inför kvällens match. Ha hem och ta på långkalsingarna nu då. Ja, vad tror du? Blir det snö eller blir det inte snö? Nej, lite regn blir det nog lite. Vi har fönsterna i taket här. Jag tror vi klarar oss undan snön. Men kallt blir det. Härligt. Men det går ju såklart att följa er ikväll och allting om Öster så kan man ju läsa fortfarande på smp.se. Härligt. Tack ska ni ha och tack snälla ni för att ni har tittat, så syns vi nästa gång åter och ni kan läsa såklart allting på smp.se. Tack ska ni ha.